antar om. Tänker på vatten. Oj. Bakom. Aj, aj, aj. Nej! Oj, härligt svar. Ja. Det är farligt svänga. Nej. Ola vattenplaning. Han är bra. Den är bra. Här är bunkern. Spikrakt i bunkern. Ja, den blir bra. Ja, bra. Ja, bra. Oj, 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 oj. Bra, Bengt. Ja då. Mycket bra start. Ja då, ja då. Bra smäll. Åh gud vad bra slag. Den var jättelycklig. Tack så mycket. Grattis.